morgon allihopa och välkommen tillbaka till en ny vlogg. Idag är det vloggvecka dos. Igår sa jag att det var fixa i mitt rum dos, men idag är det vloggvecka dos. Så nu sitter jag här på morgonen och äter lite färskt bröd med ost och dricker en vaniljkaffe. Så jag gillar egentligen, kaffe är inte egentligen min grej, men vaniljkaffe och karamellkaffe, det är gott. Så nu ska jag bara kolla runt lite på Instagram och äta min frukost. Och sen så ses vi efter det. Och jag måste göra ordning med också såklart och sminka mig innan skolan. Vet ni vad jag är mest ledsen över hela den här helgen? Det är att jag kan inte gå på The Weeknd. Jag hade ju halsfluss och alla biljetter var slutsålda. Och jag tror inte ni förstår, The Weeknd är min absolut favoritartist. Alltså det finns ingen som jag tycker är så bra musik som The Weeknd. Och han är verkligen ett musikaliskt geni. Men ja, så hans konsert kan inte gå på, så det är bara typ ett vänta till ett år. Jag försökte kolla om det gick i några andra länder, så jag kan typ åka till typ Finland och bara yeah. Men jag tror att det kanske inte är kul att vara i Finland och kolla på det. Alltså Finland. Men ja, man är i Finland egentligen liksom. Jag sitter i bilen nu, oj kolla skillnaden på mitt ansikte, min hand. Jag har inte busat tänderna. Gud, jag ser helt likblek ut. Jag sitter i bilen nu på väg till skolan. Eller jag är på väg till bussen, för jag ska ta bussen till skolan. Så jag är lite trött, för jag har inte hunnit sätta på mascara eller fixa min ögonbryn, så jag får göra det i skolan. Och jag glömde att visa vem jag har på mig, men det får ni också se i skolan. Så vi ses helt enkelt i skolan. Out of today, jacka, Urban Outfitters, stort tröja från H&M, väska, Gucci, skor, nej vad heter det, Helvixer, Sara, skor, Nelly. Jag satt på mascara nu och fixat mina ögonbryn, nu ska jag gå till första lektionen. Så vi ses sen, för jag kommer inte filma i skolan. Sådär, nu har jag och Aurora slutat för dagen, eller jag har idrott, men eftersom jag går på penicillin så kan inte jag vara med på idrotten. Vilket typ är i och för sig ganska skönt. Skärpt dig. Och nu ska vi äta lunch. Klockan är typ bara dock 10, så vi ska väl gå runt lite betyg först. Men jag måste spara pengar, för jag ska ju åka iväg till Milano nu i mars. Så då måste jag ha pengar till det. Men vi ska i alla fall äta någon god lunch. Så ni får hänga med oss för att gå över till sushi. Nu blir det inte sushi, det blir inte annat sushi. Nej, nu sitter jag och rör på Subway och vi har beställt våra mackor som vi alltid beställer. Det är en, vad heter det, ljusbröd, chicken teriyaki med vitlökssås. Kolla på det här. Okej, det känns lite öppna här då. Okej, det ser så jävla lökigt ut, men det är så fruktansvärt gott. Och så har vi en koala. Vi taggar Beach 2017. Jag tyckte den här var ganska cool. Fast texten är lite gay. You wanna flirt? Add more lipstick. Har du sett något fulare än de där skorna? Nej. De här skorna tyckte jag var brutalt fula. Den här meter. Verkligen. Den här var jättefin. Jag vet inte, jag har fått någonting för gul. Den ser jätteskev ut i färgen på kameran. Men jag tyckte den var fett cool. Jag tycker det här skevet var skitsnyggt. Problemet är att jag måste spara pengar. Jag tyckte det här också var lite coolt. Men det ser ju fett långt ut. Jag sa ju att det var snyggt. Men det är jävligt långt. Det är verkligen brutalt långt. Här är liksom en hel outfit med den här kappan. Jag tyckte att det var svin nice. Den är liksom stor. Oversized. Och sen är det de här byxorna. Så. Och sen är det den här tröjan som jag för övrigt inte har någon bild under. För jag ville testa. Men det ser ut, men ni ser inte så bra, vilket är tur för att det ser inte jättebra ut. Men jag tycker hela liksom outfiten i sig var jävligt snygg. Den här kappan är så nice. Men den är inte jättebillig liksom. Den vad kostade den? 1299 tror jag. Och det är ju, handlar om vad jag vill prioritera. Jag kanske ska vänta lite med den här. Jag får fundera på det. Sådär, nu är jag på väg hem ifrån Täby centrum. För att jag hade halvdag idag. Det vill säga att jag bara hade en lektion. Jag skulle egentligen ha haft två, men eftersom jag går på penicillin så kunde inte jag med på idrotten. Jag tror jag sa det. Ifall att jag sagt det så ber jag om ursäkt för att det blir repetition. Men i alla fall på väg hem. Och jag ska käka lite med Liz. Jag
åt ju Subway, men jag ska käka lite mellis sen när jag kommer hem. Och sen så ska jag vlogga. Och sen så ska jag vara barnvakt. Så ni får hänga med på det som händer nu. Jag tänkte bara svara på två snabba frågor som jag fick min senaste video. Och första frågan är, du har hela tiden innan sagt att mössan är från Bärska. Och jag vet, jag har sagt att väskan, eller vad heter det, mössan är från Bärska hela tiden, den där gråa. Men jag tänkte verkligen efter. Och så kom jag på att jag köpte den på Stradivarius, inte Bärska. Så jag är hemskt ledsen om ni har typ suttit och letat på Bärskas hemsida efter mössan. Och så har jag sagt fel. Den är i alla fall från Stradivarius, hemskt ledsen för det. Sen så var det en annan som frågade, vart är din sänggavel ifrån så fin? Min sänggavel är ifrån... Alltså grejen är att min mamma är ju inredningsarkitekt. Så hon specialbeställde den där till mitt rum. Efter min färgskalan på min tapet. Så den går liksom inte att köpa eftersom att hon har specialbeställt den via sitt jobb. Men jag vet att Mio har annars, vad heter det? Gavlar, för er som undrar om ni vill ha gavlar. Sen så var det också en tjej som skrev, oj vad bortskämt, hur fan vad pinsamt. Och jag blev faktiskt ganska irriterad när jag läste den påståendet, eller när hon skrev det. För jag tycker så här, för det första, har man ingenting att säga som är bra så kan man lika gärna vara tyst. Och för det andra så är jag verkligen inte bortskämd. Jag har jättesnälla föräldrar som är väldigt mån om mig och ger mig fina saker som jag är extremt tacksam för. Men jag är verkligen inte bortskämd. Jag jobbar ihop mina egna pengar. Min Gucci-väska har jag köpt själv liksom för egna pengar. Som jag har jobbat ihop. Och det har jag också fått mycket frågor om. Och mycket av det jag köper som är dyrt betalar jag själv. Sen får jag jättemycket fint av mina föräldrar också. Nej, men jag ville faktiskt ta upp det också. Eftersom att jag vill inte att ni ska tro att jag är någon bortskämd liksom, liten bitch. Som får allting jag pekar på. För så är verkligen inte fallet. Och jag tycker det är viktigt också att ta upp både negativa kommentarer också. Och inte bara se det positiva i det. För att det kommer alltid finnas folk som inte tycker om det jag gör. Eller hur jag är. Så där, nu är jag hemma. Klockan är 12:38. Jag hade tänkt att ta lite aprikoskräm. Alltså, ni bara va? Vad sa hon precis? Men aprikoskräm. Ni vet, jag vet inte om det var så på ert dagis. Men när jag var liten och var på dagis så åt man alltid kräm till mellis. Ni vet, så hallonkräm, typ sån här. Ni känner säkert igen den. Nu är den lite mosad, men ni vet, sån här hallonkräm. Och det finns något som heter aprikoskräm. Och det är så jäkla gott. Alltså det är så svinligt gott. Så att jag vet inte vad jag ska ta vägen. Det är perfekt till mellis, frukost. Ja, det var typ det. Kvällsmål. Så ifall att ni är sugna på typ såhär någonting att äta, så tycker jag att ni ska gå och köpa aprikoskräm, för det är jättegott. Så det ska jag göra nu. Bortsett från att jag ska ta lite aprikoskräm, så ska jag faktiskt också plugga lite. Lite spanska. Så I'll see you right soon. Okej, så innan jag avslutar den här vloggen, för att jag kommer ju sen vara barnvakt, så då kommer inte jag filma. Och sen blir det mörkt. Och när det är mörkt är det helt ärligt inte jättekul att filma, för då blir det bara dåligt material. Så, innan jag avslutar den här vloggen så behöver jag er hjälp. Det här vet ni redan om ni har läst min blogg. Men eftersom jag åker till Milano så har jag sparat pengar som jag vill shoppa för. Och då har jag antingen planerat på att köpa en dyr sak eller flera lite mindre... mindre dyra saker som tillsammans blir för samma budget. Och då undrar jag vad ni tycker är mest värt för mig. Så jag ska visa er mitt blogginlägg som jag skrev. Här är mitt blogginlägg. Och som ni ser så har jag liksom rubriken behöver hjälp. Där några av er utav mina bloggläsare har svarat. Men eftersom att ni på YouTube kanske inte har sett mitt blogginlägg, så tänkte jag fråga er här. Mitt alternativ är antingen att köpa bara till exempel den här väskan. För den är liksom snygg, man kan använda den till mycket, den är svart. Eller köpa ett par sådana här slippers från Gucci, eller ett par Givenchy boots, eller en t-shirt och ett skal, eller ett par skor och en t-shirt. Alltså vad är mest värt? Är det mest värt att köpa bara en sak som jag vet att jag kommer använda jättemycket, eller flera mindre saker som tillsammans för samma budget? Det vore kul att höra er åsikt, så ni får gärna kommentera. Och bara för att klargöra att det där är pengarna som jag har sparat upp själv. Så att jag får såna där kommentarer som jag fick på min förra video. För det är alltså pengar som jag har jobbat ihop via vara barnvakt och sälja saker jag inte använder. Och ja, studiebidrag och så vidare och så vidare. Men jag hoppas verkligen att ni har tyckt om den här vloggen, så ses vi redan imorgon igen. Och imorgon så får vi se vad jag ska göra. Jag har inte planerat det ännu.
Ja, ni får helt enkelt lägga med. Så ses vi imorgon. Puss och kram!